Jag ska prata lite om Codename Heroes. Det finns en webbadress där. Det ligger på dem att säga det från början, så hinner folk som knappar och sådär. Så det står codenameheroes.org. Codename Heroes är ett spel ute i din vardag i sommaren. Ni kommer att spela någon sorts hemliga, magiska superhjälteagenter som smyger runt där i ert vanliga liv. Spelet är alltid igång. Det är alltid där. Så du spelar dig själv och så någonting litet annat. Så om du gillar att springa, gömma dig från hemliga folk som jagar dig. Om du gillar att leta efter mystiska, magiska artefakter. Eller om du gillar att bygga konstiga prylar. Då ska du komma och spela med oss i sommar. Så in på sidan www.codenameheroes.org och skriv upp er på listan där så får ni mer information när det närmar sig. Och vi finns här naturligtvis. Jag ska säga det också att vi från Codename Heroes har varit här på prolog förut och provat saker förra året. Och det här är alltså resultatet av ett, ska vi säga, 2 år av ett forskningsprojekt som har gått. Nu är projektet slut. Nu är det dags att göra det här på riktigt.